Juliette, du talade här på Sergels torg. Först och främst nu efteråt, hur kändes det att genomföra det här? Det kändes otroligt emotionellt. Jag förväntade mig inte att vara så känslosam, men jag totalt bröt samman innan jag skulle tala. Jag är så otroligt glad att så många människor var här. Man kände av energin i luften att det är nu det börjas. Det är nu det revolutionen startar på riktigt. Och förutom vi, de som är här i Sverige och internationellt, vad tycker du behövs göra? Vi måste lyfta det här. Politiker, alla influens, alla personer med makt måste på riktigt lyfta det här och sluta säga att det är någon annans problem. För vi alla är sammankopplade. Det vi gör i Sverige, det påverkar det som händer i andra länder. Som är våra stängda gränser, hur vi med vapen som vi exporterar, allting påverkar det som händer i afrikanska länder och i andra länder. Och det är dags att vi vaknar upp och tar vårt mänskliga ansvar på riktigt. Och efter idag, hur kommer du gå vidare, eller hur kommer du gå vidare med den här frågan? Ja, som Steffi Alors sa, det är dags att sätta det på prov. Och det är dags att namn nämns och det är dags att folk tar sitt ansvar. Så det här är bara början. Vi måste fortsätta och vi måste vara så många människor som möjligt så inte folk bränner ut sig. Och vi måste visa att vi är enade och att vi är människor och vi värnar för mänskliga rättigheter.